Jag lyssnar. Berätta, det finns inte i Sverige. Det är den farbror som pappa, morbror. Pappa, morbror. Och när pappa var liten. Ja. Och Kai var liten. Ja. De var mycket mindre än vad du är. Då var han nästan som pappa åt dem. När han fick fara upp till Stockholm mer. Mm. Och så fick han hämta dem med där. Och så fick de ta er tillbaka. Hur är du? Vad fyller du nu? Vad blir det? Det är 40... Hur gammal är jag? 45. Nej, 45 har fyllt. 46. 47 tror jag blir. 47 tror jag det är. Jag bara undrar hur stor skillnad. Och Bengt. När jag fyllde 90, då fyllde Bengt 50. Mm. Så han har fyllt 52 och jag fyller 92. Mm. Nej, du fyller 93 då, är det inte det? Ja. 1896 är du född. 97. 97? Då har jag skrivit upp fel då. Ja, och det är så hejigt, förstår du. För när jag ringer och säger, för att nu när man har färdkänt så ska man uppge personnummer, och så jag säger alltid, ja det är 97 07 29 06 65. Och så pratar vi sån, var det 97 så? Ja, det var det. Jag säger, jag har hellre ett sånt här fel. Ja. Och så jag kan följa med och vara lite rolig. Ja, ser du den? Ja. Det, vad är det här? Det här är Gränna hamn. Vi har kommit hit. Vi är på väg ner till Ängelholm och Terra Nova. Och de får gå på polkagrisarna. Ja, det är det de gör här, ja. Tycker var en god dag. Har du någon kvar, Lisa? Där. Den var god den. Den är sur. Det är den suraste, tror ni. Ja. Då går vi dit då. Kom. Jag kommer. Det ser gott. Det ser gott ut med hallon. När de växer liksom i nära havet, då går det liksom lite lättare för dem att växa, så finns det mycket mer. Som det är så många som går ut här och plockar.